från Stockholm Street Soccer, och de håller på och chatta för fullt med er. Det verkar som att det kommer in väldigt många frågor. Verkligen, det är svårt att hänga med här, så vi är inte sura, men jag försöker svara på alla. De försöker så gott de kan. Jag tänkte att ni har gjort ett litet klipp som beskriver vad Stockholm Street Soccer är. Så. Vill ju såklart att ni skickar in era tricks. För ni kanske har några jättehärliga tricks och de vill ju vi såklart se. Så skicka in dem till 0737 735822. Och sen tänkte jag ta två frågor ifrån chatten här lite snabbt. Är ni beredda? Ja. Ja. Yes. Då är det så här, en fråga. Hur gamla var ni när ni började spela, undrade Danny? Jag var 5 år, då började jag på fotbollsskola. Ja. Sen när jag var 6 år började jag ett lag, så 5-6 kan man säga. Ja. Jag var 5, började spela i Djurgårdens IF. Spelade där i alla år, typ. Ja. Så 5 år. Okej, 5 år båda två kan man säga. Och hur startar man ett eget streetsocker? Hur startar man ett eget streetsocker, undrar Teddy? Ja, det är en bra fråga. Jag tycker det som vi började för många år sedan, det var att vi började ladda upp våra tricks på internet. Ja. Och det blev jätteviralt. Så det, för internet kan ju alla se vad du gör. Så det tycker jag absolut man ska göra. Mm. Smart. Det var jag som svarade på den frågan också förut. Så det är ju bara att man öppnar ett eget Instagram-konto och bara lägger upp precis det man vill. Man styr, eller ja, man styr sitt egna konto på alla sociala medier som sagt. Så. Eller så passar ni på nu och skickar in hit till Random Mix era bästa tricks. Nu undrar jag lite grann, kan ni lära mig något tricks? Det kan vi nog göra. Tror du? Ja, ni tror det. Okej, men då kör vi då, eller? Ja, okej. Ja, okej. För här finns det ju en fotboll. Ska vi se om vi kan få lite hjälp här. Om Nick har en kamera. Där är han. Ni kan ställa ner datorerna på golvet så kanske vi får hjälp med att få undan dem. Ska vi se här. Jag har inte världens bästa skor. Jag börjar med att skylla på dem. Det gör ingenting. Nej. Vi kan göra så här då. Först och främst streetfotboll. Det handlar både om att göra en fint på marken. Kan du visa en fint på marken? Ja. Det handlar mycket om att man ska vara på tårna hela tiden. Så vi brukar göra allt ifrån överstegsfinter. Ta bollen bakom fötterna, etc, etc. Eller ska man få upp den i luften, kicka och göra lite tricks. Mm. Men hur ska jag kunna göra det här? Kolla på mina skor. Det här är sämsta dagen i livet. Kanske inte är så bra skor. Okej, men något med knän då? Då kan vi göra så här, då kan vi köra ett freestyle-tricks. Okej, vad heter det? Freestyle, det är när man håller på med bollen i luften då. Och jag gillar ju, det här är ju freestyle då. Och så gör man tricks och så. Okej, kan jag testa det då? Nu, ja, det blir lite svårt med skorna. Okay, jag tänkte, jag har ett trick för dig. Och det heter Nextall, att man lägger den på nacken. Det kanske om vi kan testa. Ja, det tror jag nog. Och jag lär dig nu, visa nu. Okay. Nu. Sen får du gå hem och träna på det. Ja, jag fattar. Som en vecka får du visa mig. Okej, okay. Då skickar jag in hit till Randomix. Och då, nu har jag en luva här, men vi kan testa. Och då gör man alltså så här. Kan man och lägger den så. Men va? Ja. Och sen är det lättare om man kan, ni kan träna på det där hemma också. Det är att man har den i händerna först, kastar upp den och böjer. Men okej, får prova då i alla fall. Och det blir lättare. Ja, vi kan testa prova först och kasta. Du småler nu när jag. Ja, men kör. Och du garvar. Nej, det hur ofräscht som helst. Vi stödjer det. Okej, gör det. Ja, testa. Okej, får jag känna stödet? Ja. Höra. Så vi klappar. Okay. Och hur bra? Nästan. Woo! Det är bra faktiskt. Bra för första. Och då kan vi göra så här då. Man kan göra ett första steg. Mm. Och det är att om du lägger bollen på min nacke så får jag känna lite hur det känns att ha den här. Så man kan man bara känna så. Precis. Så vi testar det på dig då. Så du böjer framåt. Och så upp med axlarna lite. Nej, ner med ryggen. Så upp. Och så upp med axlarna. Jaha, den är lite skålad. Man skålar. Man gör som en grop. Och så lite mer framåt. Där ungefär. Och sen ska du tänk dig en anka. Om du gör så en anka. Så upp med, vad säger man, axlarna. Man får som en liten skopa mellan skulderbladen. Precis sådär. Så. Och så böjer du upp huvudet lite. Upp med huvudet bara. Mm. Bra. En applåd tycker jag. Alltså, jag bara gjorde det. En bra start. Superbra. Tack så hemskt mycket. Ni ska få fortsätta och chatta här med alla tittare. Jag lovar att jag ska träna lite mer. Kör vidare ni. Tack så mycket
för coachningen. Nu, kära tittare, är det dags för Tizzle Tazzle. Tizzle Tazzle. Tizzle Tazzle. Du garmar. Jag ser det. Nej, men jag tyckte du var fantastisk. Nej, men jag såg du skrattade jag hela tiden. Jag tyckte du var fantastisk. Säg det till mig nu. Du är fantastisk. På, det var fantastiskt. På att göra den här näcke, vad du kallade det för, näckgrejen. Det tycker inte du. Jag tycker det. Han satt och skrattade här bakom någonstans. Jag stod någonstans. Och applåderade så här. Jag såg hur det guppade och skrattade. Alltså, jag är så bra på det här. Guppskrattet, det är det bästa. Inte gubbskrattet, gupp. Så här. Tyst så här. Okej. Hur mår du, Freddy Little? Jag mår bra, hur mår du? Bra. Ja. Känns det trevligt att vara här? Ja. Känns trevligt att ha dig här. Ja, tack så mycket. Vi ses alldeles med Stellan. Jag är så glad att få vara här. Ja, men gulligt hos. Du, jag har lite skvaller. Vill du höra? Varsågod. Ja, det är väl klart. Igår var ju en stor dag. Mm-hmm. Jaha, vad hände igår då? Mm, semlor. Det var ju sekundär. Oscars. Nej, det var inte vad det går. Nej, det var jättelänge sen. Det är alltid roligt att köra gissningsleken med dig. Det var ju Grammis. Jag tänkte säga det först, men jag tänkte världen. Jaha. Jag tänkte du kanske har tittat på några repris. Men semlor är ju inte över hela världen, Dorid. Tänkte du verkligen så? Jag nej. Det var hur som helst Grammis. Ja, det var Grammis. Ja, storslam för både Lale och Kent. Mm. Fantastiskt. Mm. Sara Larsson. Mm. Ja, hon vann ju ett ganska prestigefyllt pris. Vet du vilket det var? Årets artist. Ah, det hade du koll på minst. Kan allt ringa mig. Undra grejer. Ja. Fantastiskt. Ja. Det var ju väldigt härligt. Mm. Mm. Men du har skvallar om det. Jag har lite skvallar om det. Mm. Precis. För vet du vad en superstjärna som Sara Larsson gör när hon kommer hem? Har festat lite, firat framförallt. Mm. Alltså hon har vunnit det här fantastiska priset. Hon kommer hem och kollar på rea. Jaha, det var ju fantastiskt. Varför rea? Alltså rea-programmet. Vårt program? Ja! Alltså hur rätt, vet du? Kolla här, publicerade hon på sina sociala medier. Att hon satt när hon kom hem, klockan var väl runt 3 på natten. Firade med rea. Nej, men jag tycker det är fantastiskt. Alltså vet du, jag kan säga det så här... finns det något bättre sätt att fira? Nej, och vet du, jag känner henne lite. Och jag kan säga så här till dig, att hon är verkligen någon som älskar Barnkanalen. Det kan man är säga. Är det så? Mm. Men jag vad roligt. Men vem älskar inte Barnkanalen? Nej, men jag alla menar, hallå, vi alla älskar det. Okej, okay, jag har lite mer. Mm. Det är ju en stor dag idag. Igår var en stor dag, idag en stor dag. För vet du vad som hände idag? Ja. Det vet jag, jo det gör jag. Jaha, berätta mig då. Ja, men säg till exempel vad du tänker. Jag tänker att vi har en stor världsstjärna som fyller år. Ah, det vet jag, Justin Bieber. Justin Bieber, alltså. Kolla här, jag var tvungen. Sätta ihop lite fina bilder på tutten. Jag visste det. Men alltså han har ju, det har ju hänt mycket. Det har ju susat mycket kring honom under hans år i offentligheten. Ja, men vilket är det bästa suset då? Ja, men jag tyckte det var spännande. Alltså, dels hans tatueringar. Men det jag tyckte var roligt att kolla på när jag satt ihop de här bilderna. Mm. Hans frisyr genom åren. Mycket fint. Ja. Får jag se ett snabbt skvallar om honom? Jättegärna. Jag har en dotter som bodde i Los Angeles. Och hennes bästa kompisar tog en taxi kan man säga. Okay. Som man samåker med flera. Finns det ett bolag i USA. Okay. Och hoppade in i den. Justin Bieber satt där. Nej men sluta, det här är inte på riktigt. Ja, två svenska tjejer fick åka med Justin Bieber. Vad till North Hollywood. Selfies? Det vet jag inte, men det tror jag säkert. Nej men alltså, det var ju det första jag hade gjort. Jag hade bara, hej kan du spela in en telefonsvar? Hej, då kommer till Doreen. Jag hade gnuggat mig lite såhär vid honom och sen aldrig tagit av mig tröja. Ja, lite obehaglig. Okay, jätteobehaglig. Men det är sant, det är sant. Ja men det är ju rätt i. Ja men det var det för idag eller? Ja, jag har faktiskt en snabb. En liten viktig grej. Mm. Det är inte så mycket nöjeskvällar. Det här är viktigt. Mm. För det är här, i vårt grannland Finland har de nog gjort det lagligt. Ja men alltså Doreen, det här är faktiskt en jätteviktig nyhet. Älskar Finland. Ja, samkönade par får äntligen i Finland ingå äktenskap. Inte en dag för tidigt. Nej men faktiskt inte, vad tusan. Vi lever i ett modernt samhälle, det är 2017. Men jag är ändå väldigt glad och grattis till Finland. Välkommen in i kärleken i conquers everything. Ja, fantastiskt. Amen, sista. Tack så mycket, Fredrika. Tack snälla, kär du. Puss. Okej, perfekt. Ja. Oh, vilka härliga nyheter. Samkönade äktenskap är tillåtet i Finland. Det var på tiden. Nu så ska vi tillbaka till fotbollstema, tänkte jag. Mm. Och genom åren så har det varit en del bra och dåliga fotbollslåtar. Eller hur?
Chatta, chatta, och vi andra tittar på Nina Pataloo.